VM-lamporna. Alldeles strax ger vi oss iväg. Alla 13 bilarna är runt sista kurvan. Lugn och fin start. Det är Sivrom som leder klungan ner mot kurva 1. Miss utav Fredrik Blank som ligger runt! Fredrik Blank ligger runt i första kurvan! Fredrik Blank flyttar över per tidigt och lägger runt redan i kurva 1.